Hej på er och god morgon och välkomna till en ny video. Jag letar efter en setting spray. Här har vi en. Jo, ni ska få hemma idag igen. Skräll! Jag är supertrött. Alltså jag vaknade 7:45 idag. Vart har jag lagt den? Ni märker ju. För att jag ska äntligen till frisören. Jag är så taggad för att få en makeover. Eller jag ska få bort min himla utväxt. Men jag har verkligen försökt pusha fram det så långt som möjligt. Men nu går det inte mer. Nu går det inte mer. Så ni kan ju föreställa er. Jag är taggad. Men trött. För jag de senaste dagarna har vaknat väldigt sent. För att jag har haft så dålig sömn. Men jag ser fram emot dagen. Carl kommer hem idag. Efter att ha varit och jobbat sedan i måndags. So that's extremely, extremely exciting. men jag ska sätta på mascara nu. Och jag tänker att vi... Nu är klockan 8:45, jag är på väg till frissan. Alltså jag blir alltid så himla stressad när jag skapar sådär typ grejer. Alltså att jag har någon sån här appointment. Alltså jag får panik och så yrar jag bara runt där hemma som en himla höna. Ja, jag slängde på mig det första bästa jag hittade. För jag vill inte ha någonting som jag blir för varm i. Ja, jag övertänker ju allt också, det är my specialty. Men nu säger vi hej då till den här utväxten. Det ska bli så skönt. Och så blir jag fin för midsommar. Det är väl för himla härligt. Hasta la vista hair. See you never. Well, in 2 months. Or när det växer ut. Så där, nu vart man fräsch i håret. Så himla härligt och ingen utväxt. Alltså titta på det här, ingen utväxt. Så härligt. Oj, stängde jag av bilen. Men, klockan är 12:30 nu. Jag ska skynda mig hem. Pudra mitt ansikte lite. Alltså ni anar inte hur varmt det var där inne. Alltså piss. Och med den masken på. Alltså jag har elbodda. Det var så varmt. Okej, jag ska inte ödra, men det var faktiskt otroligt varmt. Och man blir helt dåsig, för jag andades ju bara in det som var i masken hela tiden. Samma... Ja, ni fattar. Men, så himla nöjd. Finns det något bättre än nyfärgat hår? Jag vet inte. Det är frågan. Men nu ska det ändå vara så himla, himla roligt, för att jag ska träffa Mikael! Alltså i typ augusti tror jag det var förra året, så flyttade han till Lund för att plugga. Och sen så har det ju varit en pandemi, så vi har knappt kunnat ses. Eller vi har inte kunnat ses snarare. Men nu börjar det ju lugna ner sig, han har åkt hit för att fira midsommar. Och vi måste ju träffas, så att vi ska köpa typ sushi. Och åka hem till mig, så ska han få se lägenheten och sådär. Men i och med att vi inte har träffats på hur många månader som helst, så tänker jag att jag inte behöver liksom trycka upp kameran i hans ansikte liksom. Jag ska... I need to catch up with him, okej? Okay? Jag är så taggad, det ska bli så kul. Sen så kommer ju Carl hem vid typ 3-tiden. Så det ser jag fram emot. Jag måste hämta för 17 min midsommarkrans. För jag beställde via en blombutik. Hjälp, vilken kö till bolaget. Hjälp, vad lång kö. Tror att man ska dricka. Nej, men vad var jag skulle säga? Jo, jag har ju beställt en midsommarkrans via en blombutik. Så den ska jag plocka upp. Alltså, jag är så taggad. Men jag får se när jag gör det, för de är öppet till 6. Och nu ska jag ju träffa Mikael då, som sagt. Så. Ja. Look who's here! Hello! Hello! Sushi dags. Sushi!
Nej men jag ser du lite jag är. Jag är mot, jag, mitt huvud är typ i din axel. Kolla. Det är fan i mitt mål alltså. Vad är klockan? Har du mobil på dig? 16 är klockan. Jag har varit med Mikael sen 1, typ. Och oj, vad vi har pratat. Och pratat, och pratat. Alltså det är verkligen så att har man gått ifrån en träff med någon och har ont i halsen för att man har pratat så mycket, då har det varit trevligt. Det är så skön relation vi har för att allt är som vanligt. Alltså det är ingen konstighet att vi inte har träffats med jättelänge liksom. Det är bara... Allt bara flyter på som vanligt. Och sen så var vi förbi blombutiken och hämtade min krans. Jag tänker att ni får vänta tills nästa video. Blommeriet i Karlskrona. Jättefin butik. Älskar det. Wow, pastell. Jag dog. Och de fick ju helt fria händer på min krans. Jag sa bara, jag vill ha pastell. Och wow, vad fin den blev. Så den får ni se imorgon. Eller i nästa vlogg. För mig imorgon. Ja, ni fattar. Och jag köpte 2 ljus där också. Det var deras kompis som gör de ljusen. De är veganska och ekologiska. Och jag har kollat på såna här ljus innan. Men jag har inte köpt några. Men de här var supersöta. Visst var de söta, Carlis? Och Carlis är hemma. Hej. Hej. Jag ska sätta mig och redigera en vlogg. Som jag också publicerar idag. I'm a busy lady. Och sen så måste jag fixa mina naglar för de ser ut så här just nu. I need to look pretty tomorrow. Klockan är, oj, 26 i klockan. Kör någon vad tiden går. Jag har redigerat klart min video. Jag håller på att publicera den. Men jag ska lägga in thumbnail och så här. Och jag har fixat thumbnailen. Så nu ska jag ta och bocka av det på min lista. Nu ska vi se, redigera och publicera video. Och sen så har jag påbörjat med att fixa mina naglar och klippt nagelband och sådär. Så det ska jag också fixa idag, eller ikväll. Och så har jag brunt sol på mig. Inför imorgon. Midsummer nails are on. Blått, jag ska ha en blå klänning. Så det blir jättefint. Och så är det imorgon på. Kolla. De är dock längre än vad jag har haft på jättelänge. Men jag vill att så mycket av molnen ska synas. Som möjligt. Pretty! Och Carl, han håller på med maten. Carls svaghet är att hacka grejer. Det går inte snabbt. Det blir precision. Det är klart. Jaha, vad bra. Tog det bara en halvtimme. Det blir snitzel med äppelslaw och potatis. En sån här slaw, den var faktiskt god sist vi gjorde. Jag är taggad på den. Slaw! Nu kan jag bocka av naglar från min to-do list. Bling! Potatis. Snitzel, Carlis, coleslaw eller vad det heter, and me, och Alfons, och Kasper. Det har nog sås till. Jo, det har nog gott. Alltså, du är besatt av Pokémon. Nu stannar och kollar på Pokémon YouTubers. Alltså Pokémon Go alltså. Ja. Jag ska hoppa in i duschen för jag är som sagt brunt av sol på mig. Så jag ska duscha av det. Jag ska inte duscha håret i och med att jag var hos frissan idag. Men jag ska samtidigt i duschen tvätta ansiktet däremot. Och jag fick nämligen hem Hiccups nya cleanser för ansiktet. Först så släppte de ju nu vet lite hudvårdsprodukter och serum och så här. Men sen så nu har de släppt den här också. Och en till grej tror jag. Ja, men detta är i alla fall deras Ultra Sensitive Gel to Milk Cleanser. 100% vegan för normal till for normal and dry slash
sensitive skin. This was a mild yet powerful cleanser that removes makeup, impurities and grease without stripping your skin of moisture. Så det blir från gel till milk. Det ska bli intressant, så jag tänker att jag ska prova den här. Länkar den i beskrivningen och så säger jag vad jag tycker efter duschen. Exciting! Yeah, min impression, first impression på den här, det är att den gjorde faktiskt så som det stod. Alltså, den var mild på huden, men samtidigt som att den verkligen gjorde sitt jobb. Jag känner, alltså det känns verkligen att den är, alltså den har djuprengjort min hud. Men att man inte känner av, alltså att det är en så här stark cleanser, för det kan ju ta lite på huden att det är så här, ja, man känner av att okay, nu har jag haft något starkt på. Men den var jättemild och inte mycket doft heller, vilket jag inte liksom behöver i en cleanser liksom. Ja, nej men alltså jag är positivt överraskad. Och den tog bort resterande smink. En bra first impression. En anhöriga till sexuellt utnyttjade barn. Startade av verksamheten för 28 år sedan. Alfons, vad är detta? En apparat med Pokémon Go. Två apparater med Pokémon Go. Det här är min iPad. Tre apparater. Det är för att du inte spelar på din. Jag får ju spela åt dig. Alfons. Det är du och jag. Oj, så. Det är du och jag, pojken. Jag förstår inte hur du inte kan tröttna. Alltså, när jag spelar liksom, alltså typ spel, alltså jag tröttnar efter en vecka. Ja, det gör jag med. Förutom Pokémon Go och GTA 5. Ja, du har spelat det så länge. Ja, men det är ju nya grejer. Det gör ju typ inte det. Jo, det, du slutade innan de typ började göra bra saker med spelet. Jag gör någonting maniskt i typ en vecka och sen så gör jag det inte mer. Typ så här. Jag hade för ett tag sedan det med SimCity. Spelade ju typ 2 veckor. Och så spelade Hay Day 2 veckor. Jag kör alltid 2 veckor åt gången. Och då spelar jag maniskt. Alltså så här, jag kan inte släppa mobilen typ. Också typ så här med Candy Crush. Alltså allt som har varit. Men nu hörni så är klockan i alla fall 11. Jag har nu laddat ner Subway Surfers. Och ska sitta med det tills jag ska lägga mig. Vilket är snart för vi ska upp tidigt. Nej. Nu är Karl att jag ska lägga till honom på himla Pokémon Go. Det är först i kvar, det är inte många platser kvar. Snart fullt. Hur gammal sa du att du var? 12? Va? Fyller du 26 år? Jag har bara 3 platser kvar som jag har fullt. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Och jag kommer fortsätta filma imorgon. För, eller som alltså, på ny video det vill säga. För att imorgon är det midsommar. Men det kommer regna hela dagen. Vilket roligt skratt jag fick. Ah, ja, ingen bryr sig. Ni får det jättebra. Hej då. Kör.